Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna Apolivas adventskalender. Och det här gör mig så glad. Den släpps tyvärr inte förrän typ jag tyckte att det stod andra halvan utav 2022, tänkte jag säga. Det är vi redan på, andra halvan utav november 2022. Och Apoliva är ju, för er som inte vet det, Apoteket AB:s egna märke. Och den här har funnits tidigare och ni brukar älskar den här, men förra året släppte de ingen. Men i år så gör det mig mycket glad att de är tillbaka. Jag har fått den här utav Apoliva, tack så jättemycket. Det gör mig jätteglad att jag får öppna den, speciellt när jag vet hur mycket ni har tyckt om den. Och alltså den är precis lika fin som den har varit tidigare. Alltså den är kanske inte jättejulig, men den är otroligt, otroligt vacker. Så jag är väldigt taggad på att få öppna den här igen. Nu ska vi se här om jag kommer ihåg då. Jag tror att den här kostar 599 kronor. Den är värd typ 1400 tyckte jag, för jag fick ett lite så här press release lapp till, eller vad man ska säga. 599 kronor för medlemmar, 499 kronor, så det är alltså medlemmar på Apoteket AB. Så, den släpps inte riktigt än. När det släpps så är jag ganska säker på att jag har reklamlänkar, så jag kommer att lämna dem här nedanför. Jag kommer också uppdatera er på min Instagram om när den släpps, så fort jag har ett datum. Jag dubbelcheckade innan om jag hade fått ett exakt datum, men det har jag inte fått. Men i slutet av november tror jag. Men om det är tidigare så säger jag såklart, eller när den är så säger jag till, även om det är tidigare eller senare, ni fattar. Nu öppnar vi den här, jag är så taggad. Det här är som sagt en av de billigare kalendrarna vi öppnar. 500 spänn säger vi att den kostar då, eftersom de flesta kanske är medlemmar på Apoteket AB eller kan bli. Men 500 spänn för en kalender, det är inte många som har hög kvalitet som gör det. Och Apolivas produkter har ju väldigt hög kvalitet, precis som alla märken som är på svenska apotek, oavsett vilket apotek det är, så har de ju väldigt hög standard helt enkelt. Nu hoppar vi in i lucka nummer ett. Och i lucka nummer ett så börjar vi med Apolivas uppfriskande ansiktsmask. De här, ni vet att jag älskar inte att få saker i de här typ pappersblöder, ett engångs och så, om det inte är en sheetmask. Men de här är faktiskt riktigt, riktigt bra. Jag har pratat om det tidigare år i de här Apoliva-kalendrarna då, de åren vi har haft det. Och alltså de är för bra. Just den här har jojoba, speedwell, provitamin B5. Men den är super återfuktande. Vi körde de här, vi köpte faktiskt de här för inte så länge sedan. Men om det var när jag och mamma var i Amsterdam, tror jag det var. Då körde vi de här bara för att få liksom en boost ordentligt. Och jäkla vad härliga de är. So that's really nice. Även om jag som sagt inte älskar de där små små pappispåsarna. Här är lucka nummer två. Ska vi se här. I lucka nummer två så har vi fått deras duschkräm. Och det är deras milt rengörande och fuktighetsbevarande duschkräm. Milt parfymerad. Alltså jag vet inte vad ni är uppvuxna i. Ni har allihopa säkert växt upp på väldigt olika sätt. Men jag är uppvuxen i ett typiskt medelklasshem. Och lyx för mig är liksom, du vet, en ny tvål ifrån Dove. Förstår ni vad jag menar? Och det är en väldigt trygghetskänsla för mig. Att så fort någon öppnar någonting som doftar så, alltså förstår ni, så blir det väldigt härligt. Och de här produkterna från Apoliva doftar som badrummet i min barndom. Och jag kan inte säga exakt vilka produkter det är. Men det luktar så himla gott. Jag tycker det är nice. Duschkräm i alla fall i en pretty good storlek alltså. Sedan har vi lucka nummer tre. Läppsyl. Jag älskar. Oh no. Du vet, vi har inte fått många läppsyler i år eller? Alltså jag kan räkna antalet läppsyler vi har fått på typ en hand. Eller kanske två händer i alla fall. Det här är i alla fall Apolivas cerat för torra läppar. Och den här är så himla bra. Förutom försvarets hudsalva så gör Apoliva bäst läppbalsam av alla apoteks... alltså deras egna, förstår du? Alla apoteks egna märken. Skittrevligt cerat. Väldigt lik i konsistensen typ som vi har pratat om innan jag öppnade Niveas kalender. Labello balsamet, verkligen likt det är konsistens. Det är liksom väldigt rik och skyddar väldigt bra. Perfekt när man är ute och går kalla promenader i höst och vinter och så. Skitbra! Svinbilligt också! I love it! Var det tre? Jag trodde att jag hade hoppat över fyra. Men det har jag inte. Jag är på fyra nu. I fyran så har vi hand cream. Vi har fått deras parfymerade handkräm med doft av mysk, sandelträ och
Geranium kanske det står. Den här måste vi dofta. Jag älskar allting mysk. Måste ta bort den här plomberingen. Sorry. Nu ska vi se här. Jag vill inte använda läpparna för jag har... Nej, men jag håller ju för fan i en pincett, en jävla idiot. Luktar inte så starkt ändå. Och det gör kanske inte så jättemycket tycker jag när det är en handkräm. Att det inte är så stark doft. Det luktar fan gott alltså. Jag vet inte om jag känner så mycket sandelträ. Men jag är som sagt fortfarande lite förkyld. Det kommer jag väl alltid för alltid vara nu då. Eftersom man inte riktigt kan vila upp sig ordentligt. Gott, handkräm. Lucka nummer 5. I lucka nummer 5 så har vi intimtvål. Deras mild och mjukgörande intimtvål. Tvålen har ett pH-värde anpassat för underlivets yttre delar. Framtaget för en skonsam intimtvätt. Jag är ju då team man behöver intimtvål ibland. Alltså nu då, alltså jag är ju alltså okej, jag vill börja med att säga, man behöver inte massa produkter vid fiffi eller vid den andra varianten utav underliv. Men jag som typ är ganska tjock och så, inte för att vara sån, men jag fan väcker ljumskar och du vet där magen hänger över och allting, du vet. I don't fucking care. Jag behöver köra tvål för jag luktar ju liksom annars. I liksom, det är ju inte nödvändigtvis precis vid några hål liksom. Förstår ni? Var försiktiga med insidan utav era era kroppar, eftersom slemhinnor och sånt, det sköter sig liksom självt. Men jag älskar i alla fall att använda en intimtvål överallt annars. Plus att jag gillar att använda intimtvål faktiskt när mina eksem är igång. De är faktiskt inte riktigt igång än, och jag är lite hoppfull om att mina inte kommer blåsa upp så mycket i höst, men det kommer de säkert, ni får se senare. Men ni ser ju i alla fall att jag är hela här för mina eksem där de brukar sitta. Eller jag tror i alla fall att ni ser. Och jag brukar faktiskt gilla att använda intimtvål när mina eksem är som värst, för det är det enda typ som inte gör ont. Okej, okay, inte det enda. Jag har hittat saker som funkar, men det har alltid funkat. Okej, okay. Förlåt för lång utläggning om mina veck, hörni, men det är som det. Ni är ju här för att titta på mig. Vill ni höra om någon annans veck så får ni titta på någon annan. Lucka nummer 6, där har vi Body Lotion. Body Lotion, gud vad fina förpackningar de har gjort. Det har de gjort om sen vi öppnade kalendern sist, va? Jag tror inte jag testat någonting med Apoliva sedan. Jo, kanske någon solskydd och så, förresten, nu när jag tänker efter. Men sedan jag öppnade kalendern sist. Det här är i alla fall... Passion och Nature Body Lotion med cheasmör, vitamin E och jasmin. Säger ni jasmin, alltså när vi pratar blomman, jasmin, jasmin eller alltså hur, eller ja, ni fattar. Berätta för mig. Oh. Ursäkta mig, det ringde på dörren. Jättetrevlig body lotion i alla fall. Nu fortsätter vi. Vad var vi på för lucka då? Jo, vi är på lucka nummer 7. Lucka nummer 7. Aha. Mycket bra, jag behöver nya verktyg. Återigen här, vi har fått så himla lite pincetter i år. Och jag tror att det är ett, för företagen lyssnar. Och två, de har liksom haft med det så många år. Jag bara, hur ofta går man igenom en ny pincett om man inte öppnar adventskalendrar med dem hela dagarna då? Men jag tycker att det är helt okej en sån här kalender, speciellt eftersom den är ganska billig. Och en pincett är ändå... mycket bättre typ än en nagelfil eller något annat. Snedpinsett, jag vet att den här är bra. Den är bra. Så är det med det. Som sagt, jag tycker väldigt mycket om väldigt mycket från Apoliva. Jag tycker att de gör väldigt hög kvalitet på sina prylar. Sen har vi Hair Caren från Apoliva. Det här är deras Moisturizing Shampoo. Och vi har fått den här, om jag inte missminner mig, tidigare kalendrar. Men jag har faktiskt inte testat dem. Åh, luktar så gott ändå. Väldigt fräscht och milt, men ändå väldigt gott. Och jag har tänkt att jag ska testa dem, men så blir det inte så, du vet, jag har bara ett huvud, ett ansikte, allt sådär. Och jag hinner bara testa så mycket. Men jag har hört att de är bra basic shampoo liksom. Så, ja, jag säger som jag alltid gör när vi pratar hårvård. Att, när vi pratar hårvård, att jag vill gärna ha både shampoo och balsam. Så det hoppas jag att vi får. Var det 8? Ja, då är det 9 nu, den är här. Vi har fått Apolivas cleansing rengöringsmousse.
Och det är ju alltså rengöring till ansiktet. Det är nog, den kan nog säljas i den här storleken 70 ml, men den är lite mindre än en traditionell rengöringsmos. Men det kan också bara vara att det är så här Apoliva har valt den här storleken. Återfuktar och ger huden lyster. Jag kan inte tala för Apoliva, för jag kan ha testat den här, men jag vet faktiskt inte riktigt. Det är som sagt 2 år sedan jag öppnade den Apoliva adventskalender sist, och då testade jag lite, men jag kommer inte riktigt ihåg vad jag tyckte. Det finns lite content och så på det, om ni vill se vad jag tyckte då, om ni tycker att jag är långsam med att testa saker nu. Men det jag skulle säga i alla fall med rengöringsmos är att de kan vara ganska uttorkande. Alla är inte det. Jag har flera favoriter. Den är från Claire's, är jättebra. Den nya är från Skin Citys nya märke, vad heter det? Plantec, tror jag det heter. Svinhärlig. Och ett enkelt test, om ni har tillgång till en tester någon gång, är ta moset i handen och gör så här utan något vatten då, och se, försvinner det bara, tjup, så är det oftast lite uttorkande, för det finns liksom ingenting vårdande oljande. Men om den liksom finns kvar på händerna när du har masserat in det, då är det ofta lite mer återfuktande. Det är ingen direkt science, det är bara någonting som jag verkligen har reagerat på. Men jättekul, jättebra med en rengöring. 9 var det, 10 är här borta. Där har vi deras rengöringslotion. Det är också då till ansiktet. Och jag vet inte vad de, alltså en lotion, det är inte så många som brukar kalla det. Oftast så är det en mjölkig eller en ganska krämig rengöring. Ja, precis. Rengöringslotion som innehåller oljor som skonsamt rengör ditt ansikte från makeup och smuts. Jag såg en TikTok faktiskt bara här om veckan som jämförde den här rengöringslotionen med Paula's Choice Cleansing Balm. Och Paula's Choice Cleansing Balm är ju mer typ, tänk som en lotion till kroppen, fast som tar bort smink då, alltså i konsistens och hur den känns. Och den här kanske då är lite likadan. Den här blir jag faktiskt sugen på nästa, fast den här har jag nog testat. Kommer inte ihåg vad jag tyckte, gud det är svårt när det går lite lång tid mellan gångerna, så minns jag inte riktigt. Lucka nummer 11. Där har vi deras ögonkräm. Den här vet jag att jag tycker om. Den här brukar jag rekommendera när folk vill ha en återfuktande ögonkräm. Alltså det är det man vill, förstår du, man är torr på underögonen och man vill att concealer och sånt ska sitta bättre. Då vet jag att jag brukar rekommendera, eller då vet jag, då brukar jag rekommendera den här ögonkrämen ifrån Apoliva. Den är väldigt billig. Jag gissar nu för att jag minns inte, 79 kanske. Den stor, det är 15 ml va, jajamän. Älskar förpackningen, jag tycker att den är helt okosnygg. Framförallt så är innehållet väldigt väldigt bra. Mycket bra, om ni bara vill fokusera på torrheten under era ögon. Moi bien. Moi bien. Nu ska vi se här, lucka nummer 12. Vad har vi här då? Oh, det här måste ju vara lite av deras nya förpackningar, eller? Den här är sjukt snygg. Det här är en fullstorlek nattmask. Intensivt återfuktande. Intensivt återfuktande mask som även lugnar en irriterad hud. Bildar en skyddande barriär som hjälper fukten att stanna i huden och förhindra avdunstning. Åh, älskar förklaringen. Asiatiskt vattenplantsextrakt bestående av bambu, lotus och vattenlilja. Glycerin, hyaluronsyra och B5 pantenol. Avokadoolja som mjukgör huden. Alla mina favoritgrejer, okej. Den där ska vi testa idag. My lord, jättekul, fullstorlek också. Ni vet att jag älskar nattmask. Jag använder nattmask varje kväll istället för en nattkräm. Och jag tycker att det funkar jättebra på min torra hud. Jag tror att det är många, oavsett hudtyp, som skulle vilja tycka om det. Så om du inte gör det, do it. Den är ganska rinnig, eller vad man ska säga, inuti. Det låter så jävla nice. Okej, yeah. Okay, very exciting. Definitivt try. I lucka nummer 13, där har vi ytterligare en body lotion. Milt parfymerad, skonsamt mjukgörande och återfuktande. Ja, mild doftande. Lite blommig fast väldigt väldigt mild. Very nice, okej okej. Jag vet inte vad jag ska säga om body lotion liksom. 14 har vi här borta. Ett till shampoo. I don't like that. You need to give me, you need to give me a conditioner. Och jag vill inte ha 2 serier. Jag har bara ett huvud. Det här är moisturizing fick vi först och nu är det repairing. Vårdar och stärker håret, berikat med keratin som reparerar och ger glans. I och för sig så skulle jag kanske hellre vilja ha den.
Alltså om jag skulle testa. Men jag vill ha balsamet nu också. Så det är bäst för dem att balsamet kommer. Annars så skulle inte jag få för mig att testa det. Och det kanske bara jag som är superknäpp på det sättet. Men jag hatar att testa bara shampoo eller bara balsam och så. Det är liksom en, it's a package deal, så att säga. 15. Där har vi deras brun utan sol, progressiv brun utan sol ansikte. En ansiktskräm som gradvis bygger upp en naturlig solbrun färg. Roligt ändå, jag vet inte alla älskar brun utan sol. Jag har nog inte tyckt att det är jättekul i alla år, men this makes me happy. Alltså verkligen, super roligt. Jag visste inte att Apoliva hade brun utan sol. I like it. Lots. 16 då. I 16 så har vi en duschkräm till. Det tredje eller? Nej. Intimtvål, dusch. Okej, okay, inte så farligt. Men duschkräm har vi i alla fall fått. Och det är glycerin, vitamin E och jasmin i. Det var ju samma doft då som förut eller? Åh jävlar vad ljuvlig doft. Superfin mjuk doft. Då är det där igen. Jasmin eller jasmin. Mycket svårt. Mycket, mycket svårt. 16 eller vad det är, då är det dags för 17. Det var lätt att hitta på den här. Den var himla fin, jag blir ledsen att jag river sönder den så. Här har vi fått balsamet. Tack Apoliva, du gör mig glad. Det här är alltså då balsamet till moisturizing-serien. Mycket bra, mycket bra. I like it. Jag kanske sparar en av serierna. Repairing om den. Om du kommer valsa med, så kan vi ju faktiskt testa någon gång. Jag är ju iväg och flänga ganska mycket. Jag ska flänga ganska mycket i december på jobb. Så då behöver jag ju ha shampoo och balsam i resestorlekar. Säger jag med flera backar med resestorlekar här borta. Men jag är positiv till att testa faktiskt. 18. Jag kan i alla fall säga lite grann vad jag tycker liksom. Där har vi en till handkräm. Det är bergamot, någon typ av blomma och... Alltså jävlar vad svårt att läsa det här. Vita blommor och itrum. Ja, fräsch blommig doft, I don't know. Alltså ganska mycket kroppsvård. Var det verkligen det tidigare år? Det var det kanske. Alltså det är väldigt prisvärt redan med de här 500 spännen. Men lite tråkigt. Jag får med att vi fick någon sminkprodukt och så också. Någon naglack kanske. Men här blir jag ju i alla fall glad. Vi har också fått balsamen då i Hair Care Repairing-serien. Så då har vi i alla fall de två. Det gör mig ändå glad. Det måste jag säga. Det är för det är en stor pet peeve. Alltså det är en stor negativitet för mig. När det inte finns det matchande sättet liksom. So I like that. Joit. 20. I 20 så har vi deras enzympeeling. För er som inte vet det, en enzympeeling är ju alltså en exfoliering till huden som jobbar med enzymer. Så man lägger det på huden, låter det vänta, eller jag vet inte exakt hur det är med den här, men man låter liksom enzymerna göra sin grej i typ en minut och sen tvättar man av. Nu ska vi se här, vårdande ämnen som stärker bla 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 bla. Applicera krämer på fuktiga ansikten, ja precis. Så rengör ansiktet, sen lägger du på fuktigt ansikten då. Det brukar inte exfolieringen vara tror jag. Men i alla fall, rengör ansiktet ordentligt så att det inte är någon smuts. Och sen lägger du på den, undvik precis runt ögonen, precis runt munnen. Låt den sitta lite grann och sen sköljer man av den rikligt med vatten eller en liten handduk. Svintrevlig typ av exfoliering som de allra flesta kan använda. 20 var det. 22, 21 har vi här nere. Nu ska vi se. Här har vi en till ansiktsmask. Apolivas djuprengörande ansiktsmask. Nu när jag tänker efter så ljög jag förut. Ni vet det där med att jag inte ljuger med flit, men ibland sa jag fel. Jag sa att det var den här uppfriskande ansiktsmasken som vi hade med oss innan Amsterdam. Men det är faktiskt den djuprengörande ansiktsmasken. Sorry. Trevlig. Alltså så. Nej men gud, det var inte den. Den låg framför den riktiga luckan. Det var 24 eller? Måste bara forska. Jag hatar när man gör så. Okej, den här djuprengörande masken är alltså julafton. Jag vill inte ha en engångsmask på julafton. Men i då lucka 21 som vi egentligen på, den hade liksom bara åkt ner. Så är det en fullstorlek dagkräm. Den hade kunnat lämna på julafton då. För det är en fullstorlek dagkräm. Som passar normalt till torr hud.
Återfukten hela dagen, vitamin E, oparfumerad. Skittrevligt, fullstorlek också. Vi har ju typ en, alla måste den här förutom kanske en, förutom kanske en, ett solskydd. Så har du ju typ en hel rutin här i fullstorlek. Det gör mig faktiskt väldigt glad och peppad. Gud vad arg jag blev på att 24 är en liten engångsmask. I lucka nummer 22 så är det en deodorant, eller? Ja, det är en Passion och Nature deodorant med cheasmör och jasmin. Alkoholfri, som en dröm om romantik i Paris står det på. Deo är väl ändå helt ok också. Det var 22. Då är ju 23 våran sista lucka då, eftersom 24 fluffade upp det för oss. I den så har vi... Oj, vad rinnig det var. Den skulle nog inte vara i den här förpackningen, Lisa. Det här är ett fuktserum i fullstorlek. Samma serie som nattmasken. Fuktserum är intensivt återfuktande med bambu, lotus och vattenlilja. Och det är också ett fullstorlek, 30 ml. Väldigt rinnig. Men så fina. Det här måste vara typ deras nya serie. Och med det sagt, bara ansiktsprodukterna. Så nu vet inte jag exakt vad de här produkterna kostar. Men bara de här grejerna tycker jag är värd 500 spänn. 499 kronor. Allt annat är extra. Bodylotionerna, deodorant, duschkrämerna, läppbalsamet, pincetten. Allihop bonus, bonus, bonus. Den här är jättefin. Jättefint jobbat. Den var så vacker. Superfin att ha hemma. Roligt, kvalitetssäkrat märke. Svinbra pris, riktigt bra. Den här kommer bli en storsäljare i år, tycker jag. Eller tror jag. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att när ni väl handlar kläderna får ni jättegärna ta er tiden att gå via mina reklamlänkar som alltid finns i beskrivningen av alla kalendervideorna. Längst ner också i beskrivningen så finns det alla de vanligaste butikerna som ni alltid kan gå via liksom när ni handlar, oavsett vad det är. Men det gör mig supertacksam och glad, och jag uppdaterar min reklamlänk så fort den här finns att köpa. Superbra jobbat där på Liva, och tack så jättemycket att jag fick ett exemplar innan försäljning. Tack för att ni kikade idag, så syns vi igen snart.